askan sprids en kring. Skjuta er och plocka upp ett snart är vi här igen. Vet ut för fan det här är på riktigt. Inget ska stå i vägen. Vi spränger röda murar och lägger ut vår väg. Vet ut för fan det här är på riktigt. Inget ska stå i vägen. Vi öppnar alla murar så ger vi oss iväg. Speciella kvällen. Vi är jätteglada. Och arga samtidigt. Och ju mer ni dansar, desto varmare blir de fingrarna för oss. Desto snabbare spelar vi. Desto snabbare spelar vi. Ja, vi fortsätter i ett rasande tempo. Fast lite långsammare faktiskt denna gången. Det här låten handlar, som många av de andra låtarna, om livet. Livet är ett rullband mot en säker död. Kanske finner Stop!
faktiskt. Väldigt lite lyssningar på Spotify. Vi tänker att det ska väl upp, tänker jag. Livet heter den. Ja. Vi fortsätter i detta rasande tempo med den härliga biten att äta eller ätas. Skapades efter vi hade spelat i Helsingborg på den så kallade punkbåten, eller rockbåten hette det, va? Rockbåten. Och då spelade vi med det berömda bandet Karate 77 och det ännu mer berömda bandet Kamelritt. Så om man lyssnar riktigt noga på den här texten så kan det vara så att Kamelritt faktiskt dyker upp. Kanske finns så, en fastning eller så där. Det är som en tipsfråga nästan. Hör man det? Under ett parla i en frusen natt. Det var vi kamel.
Ja, nästa låt har också en historia, men det handlade lite om att vakter var dum i huvudet och jag inte fick komma in på klubb. Och det handlade inte om något annat än att jag var för gammal. Till exempel en sån här. Tristessens botemedel kan vi kalla den för. Tell me.
måste ta mig härifrån. När allting faller hårt och när ingen ser någon utväg, i Jesu kropp så finns den och allting nära nära. Kristusens botemedel, ja vad fan jag vill. Kristusens botemedel, ja vad fan jag vill. Ja. Yeah. Det börjar nästan bli varm. Ja, nu börjar bli lite varmt. Ja. Om ni dansar lite mer så blir det ännu varmare. Den här låten handlar om mig och om dig. Också ganska dansant faktiskt, så det passar bra med dans. Som handlar om att det sitter en massa jävla idioter framför sina datorskärmar, till exempel. Ett äckligt jävla troll, helt enkelt. Fortsätta
gav inte. Tack. Ja, vi fortsätter. Lyssna inte på något jävla skit. Vi ska stämma först. Det är kallt där inne, det stämmer om sig och så, ja, så vi glömt bort vilken låt det är och hur det går. Text och sånt som händer. Ja, nu ska det handla om att döda dig. Yeah.
två jävla låtjävlar kvar, va? För er som tänker, fan, är de inte klara snart? Och för er som tänker, nej, inte två kvar. Det är lite olika, men nej, två är kvar. Munnen full av hat. Nu kommer vår sista låt. Och de handlar om de här jävlarna som tycker att de är bättre än vad du är. De här jävla översitta jävlarna. Hör om i världen andra, vad fan bryr vi oss om det?
som fan kamelritt. För årets tack första alla. Spelning. Ja. Fantastiskt roligt att vara här. Vill liksom stötta ett band i nöd så finns det lite saker. Kamelrit har ju också saker där så att man kanske kan lägga lite på varje pott. Liksom. Vi kanske kör en låt till men vi bråkar fortfarande om vilken. Lotta? Nej. Den första videon vi gjorde, låten heter Lära om sig själv. Inte den handlar om mig. Nu kommer vi inte ihåg fler låtar, så nu...